gå halva vägen fram mot overallen. Du kan gå hela vägen fram mot overallen och ställa till Kramarsson. Kan du börja prata om overallen samtidigt som du lockar på din håll? Locka mer på din hund. Kom här. Pojkar i sin bästa ålder också, när jag är 2 år så ska man undersöka alla. Lite intresserad också. Ja, det är bra där, tack. Kan vända. Det är bara störande. Fläcken, jag älskar den. Och nyfiken min strut. Ja. Det är bra där, tack. Ja, det är något.